2 videos hittades inspelade på en telefon. Enligt brukandeanalysen är det konstaterat att telefonerna tillhört Nils Grönberg, mer känd som rapparen Einar. Den 31 mars 2020 klockan 02.20 spelas en video in där både Einar och Drelo medverkar. De två har därtill även spelat in musik tillsammans. Detta tyder på att Einar och Drelo har någon slags relation till varandra. I video 1 syns en person skjuta med ett vapen. Vapnet är enligt kriminalteknisk analys samma vapen som påträffades hemma hos Drelo vid en husrannsakan den 22 maj 2020. I video 2 syns en person med ett vapen som enligt en kriminalteknisk analys också är samma vapen som påträffades hemma hos Drelo vid husrannsakan 22 maj 2020. Personen på video 2 kan identifieras som Nils Grönberg, a.k.a. Einar. Sammanfattningsvis tyder granskningen på följande. Det finns en koppling mellan Einar och Drelo. Vapnet i video 1 och video 2 är samma vapen som påträffades hemma hos Drelo vid husrannsakan 22 maj 2020. Einar har innehaft samma vapen som påträffades hemma hos Drelo. Drelo står åtalad för grovt vapenbrott tillsammans med Aro och Sammy. Aro, Drelo och Sammy har tillsammans och i samförstånd innehaft en halvautomatisk pistol i kaliber 9 mm Luger med tillhörande magasin som var laddat med 10 skarpa patroner utan att ha rätt till det. Det hände den 22 maj 2020 på Bergengatan 10, Kista, Stockholms stad. Brottet bör bedömas som grovt eftersom vapnet har varit av särskilt farlig beskaffenhet då det är fråga om en halvautomatisk pistol som förvarats öppet och lättillgängligt för besökare i lägenheten samt vapnet är litet och lätt att dölja och ta med. Brottet bör även bedömas som grovt eftersom gärningen har varit av särskilt farlig art och vapnet och ammunitionen innehafts i en kriminell miljö där de kunde befaras komma till brottslig användning. Drelo, Sammy och Aro begick gärningen med uppsåt. Drelo och Sammy åtalas även för brott mot vapenlagen. Drelo och Sammy har tillsammans och i samförstånd innehaft 20 stycken skarpa kulgevärspatroner av typen 223 Remington och 252 stycken skarpa patroner i kaliber 9 mm Parabellum 9 mm Luger. Det hände den 30 september 2020 på Bergengatan 8, Kista, Stockholms stad. Husbynätverket är idag i huvudsak den som i media och av killarna själva bedöms som husbyhyenor. Detta är vedertaget då det benämns i sociala medier och uttrycks av både de själva och av nätverk som ligger i konflikt med ovanstående. Nätverket livnär sig främst på narkotika, både lokalt och externt utanför. Nätverket har en stark lokal närvaro och kraft. Det har över tid varit problem att näringsidkare i området har svårt att bedriva sin verksamhet om man inte godkänner att nätverkets representanter får vara i butikerna och gömma narkotika, tillgripa varor avgiftsfritt och hänga i lokalen. Nätverket besitter ett högt våldskapital som är känt både i lokalsamhället och bland ungdomar och unga vuxna. Detta påverkar lokala boende och näringsidkare på ett sådant sätt att man ser och hör om nätverkets våldskapital som gör att det sprids en rädsla i lokalsamhället. Nätverket har över tid haft svåra konflikter med nätverk från södra Järva. Bara de senaste åren har ett 10-tal skjutningar med flera döda skett i denna konflikt. Detta medför en tystnadskultur som växer sig väldigt stark sista åren. Nätverket är också framgångsrika att rekrytera nya och yngre män som hjälper till med att förvara narkotika och vapen. Flera av dessa unga har också inkommit till polisen för att till exempel erkänna grova vapenbrott som nätverkspersoner med högre rang har blivit misstänkta för. Detta är vedertaget i nätverket och finns färdiga mallar hur det ska gå till. I nätverksmiljön har polisen beslagtagit flertalet automatvapen och pistoler bara under det senaste året. Drelo och Sammy är drivande personer i nätverket på flera nivåer. De är lite äldre och har varit med och visat öppet sin medverkan i nätverket. Drelo är en känd person genom sin musik även utanför området. Sammy ingår i samma musikföretag som Drelo. Eftersom de genom musiken tillhandahåller en del pengar så växer deras status på flera plan i området. Drelo lånar till exempel ut dyra elcyklar till yngre i området som använder dessa för narkotikaförsäljning.
Dessa typer av cyklar har även på senare tid använts vid våldsbrott. Ammunition och vapen har hittat i deras bostäder och miljöer där de har kontrollerats. Sammy är en person som för det mesta återfinns i Draylos närhet och de kontrolleras ofta ihop. Sammy har både tidigare och efter ofta kontrollerats ihop med det övre skiktet av nätverket. De yngre i nätverket ser upp till dessa personer och gör vad de blir tillsagda. Draylo kontrolleras regelbundet med andra ur nätverket och åker utomlands med andra ur nätverket som är på samma nivå som han. I aktuellt ärende hittas en skarp pistol på ett sådant sätt att det lätt kan användas utanför bostaden i brottslig gärning. I samband med senare inhämtning till förhör så befinner sig Sammy på samma adress som Draylo och då återfinns större mängd ammunition, samma ammunition som hittas vid flertalet skjutningar och som passar i det beslagtagna vapnet. I lägenheter återfinns även narkotika och vapendelar till pistol. Aro är en typisk person för det som ovan beskrivits som yngre, som för att klättra i nätverket och vinna respekt till vissa personer högre upp som Draylo och Sammy, att man stöttar dem genom att till exempel ta på sig olika typer av brott. När detta sker så är Aro på väg upp i nätverket och har efter detta fått större förtroende för att vara även utförare i olika brottsliga handlingar. Vapenbrott är en sammanfattande beteckning på ägande eller innehav av vapen utan tillstånd. Enligt svensk lag är det straffbart att inneha skjutvapen utan tillstånd eller överlåta eller låna ut ett skjutvapen till någon som inte har rätt att inneha vapnet. Påföljden för vapenbrott är fängelse i högst 3 år. Om brotten är grovt döms man för grovt vapenbrott till fängelse i lägst 2 år och högst 5 år. Är brottet anses som synnerligen grovt döms för synnerligen grov vapenbrott till fängelse i lägst 4 år och högst 6 år. Om gärningen har begåtts av oaktsamhet eller om brottet är ringa döms man till böter eller fängelse i högst 6 månader. Sammanfattningsvis, om Einar fortfarande hade varit vid liv så hade han tillsammans med Draylo åtalats för dessa brott. Med det sagt, om Draylo fälls på första åtalspunkten så kommer han sitta i fängelse i minst 2 år men högst 5 år. Fälls han bara på andra åtalspunkten så riskerar han ett maxstraff i fängelse på 3 år. Vi håller er uppdaterade.